Pontus Olgrim heter jag. Jag är skådespelare, det är därför jag sitter här. Jag är född 75, jag är 41 år gammal. Började min bana i Australien av alla ställen faktiskt. Det var där jag började plugga och sen jobbade jag faktiskt också ett par år. Framförallt med scenproduktioner då, på den tiden. Eller på den tiden, det gör jag väl fortfarande. Men jag insåg inte hur stor film- och tv-branschen var i Australien förrän jag hade flyttat därifrån, om vi säger så. Så att jag gjorde nästan bara teater när jag var i Australien. Jag ramlade in på Gåsmamman och gjorde en kul liten roll i den. Och sen så har det ramlat på efter det med roller i Enkelstöten och Agenterna och Hassel och lite så. Så att det har, och sen så då förra sommaren så var vi också, ja, det är i och för sig ett eget projekt det också, men jag drog igång en internationell eller engelskspråkig teatergrupp tillsammans, men det är inte mitt eget, då är vi ju 4 stycken som driver det här. Så det gjorde jag förra året och då gjorde vi faktiskt vår absolut första föreställning på Parkteatern här i Stockholm. Och slog bland annat publikrekord i Galärparken. Så vi hade 2100 i publiken på premiären. Sen får det ju andra scener, andra som Vita bergen tar ju mer om, men för Galärparken så var det här publikrekord. Kul. Ja, då hade vi en internationell regissör som kom hit och regisserade uppsättningen och så det var jättekul verkligen. Nu ska vi se, jag gjorde faktiskt en casting förra veckan för en stor amerikansk produktion, en av de större rollerna i den. Jag vet fortfarande inte om jag har fått rollen, men jag fick feedback direkt från rollsättare. Det var så här, det var min agent. Jag har en ny agent i London sedan 3 veckor tillbaka. Som fixade det här jobbet, eller casting. Och så då var det en self-tape. Jag fick en text, fick filma mig själv. Och skickade iväg den. Och några timmar senare så hörde faktiskt rollsättaren av sig från USA. Och sa att I'm very impressed with your commitment and I'm very impressed with your audition. Och det är trevligt. Jag har ingen aning än om jag har fått rollen eller inte. Men så gick det till med den senaste provfilmen. Ja, det är ju, alltså, på ett sätt är det svårt, alltså, på ett sätt är det ju enkelt. Det är ju bara att filma sig själv och så filmar man till man är nöjd. Men det som är det svåra med det hela, det är att man inte får feedback från rollsättaren. Så att det gäller ju att man hittar på någonting som man faktiskt själv är nöjd med. Man vågar ta, jag vet inte, ja. Nej, men man måste verkligen köra tills man själv är nöjd och tills man verkligen, även om man sen då får ett nej på den så ska man ändå säga att nej, men jag gjorde precis som jag ville. För att annars så sitter man bara och retar ihjäl sig över det. Så att, ja. Ja, alltså tips och tricks. Tricks vet jag inte, men tips är ju förberedelse. Att vara väldigt, väldigt väl förberedd. Och vara sig själv egentligen väldigt mycket. Och låta rollen, jag brukar se det som så här, jag försöker låta rollen spela mig. Det låter ju väldigt flummigt att säga så. Men att jag försöker använda mig själv så mycket som möjligt i rollen. För de har ju frågat efter mig för att det är någonting med mitt utseende och just min energi och utstrålning som de vill åt. Och då försöker jag därför vara mig själv så mycket som möjligt, så att säga. Sen så är det ju väl förberedd, kunna sina repliker mycket väl och gärna ha flera varianter förberedda. För att det är ofta så att man blir ombedd att göra någonting annat än det man gjorde först. Alla som ser det här måste komma och titta på oss i sommar när vi spelar A Midsummer Night's Dream på Parkteatern igen. Och vi gör 9 föreställningar på olika platser i Stockholm, så det får ni absolut inte missa. Det är en internationell produktion med internationell regissör och det är samma produktion vi gjorde förra året som mottogs otroligt väl av både press och publik.